Hvem er du? Jag som är döden. Har du kommit för att hämta mig? Jag har redan länge gått vid din sida. Det vet jag. Är du beredd? Min kropp är det, inte jag själv. Vänta ett ögonblick. Så säger ni alla. Men jag lämnar inga uppskov. Du spelar ju schack, inte sant? Hur vet du det? Jag har sett målningarna och hört visorna. Och jag är faktiskt en ganska duktig schackspelare. Du kan ju ändå inte vara skickligare än jag. Varför vill du spela schack med mig? Det är min sak. Låt gå för det. Villkoret är att jag får leva så länge jag står emot. Spelar du matt så ger du dig. Du fick svart. Det passar ju bäst så, inte sant?